Hejsan allihopa! Idag har jag tänkt spela min första video av det här spelet som heter GTA 5. Jag har tänkt köra två såna här, vad ska man kalla dem? Olika modes. Alltså, först tänkte jag åka och göra ett race med några andra personer, 15 personer andra plus mig då. Och sedan är det också, så tänkte jag köra Deadline. Det är som Tron, har ni sett den filmen? Jag vet inte om ni sett den, men det är, vi åker på motorcykel och sen ska vi typ, försöka döda varandra typ. Kom ihåg att det är online, så det är andra players, alltså andra spelare som kör det här. Och jag har tänkt, oh my god, där blev jag träffad. Det där gick inte så bra. Men jag tänkte börja med sån där stunt, om ni ser på skärmen så är den lite konstig. Ni får gärna lämna en kommentar om hur man fixar det. Jag vet inte hur. Men vi ses snart. Tjena tillbaka allihopa. Nu ska jag välja bil. Jag vet inte egentligen vilken jag borde ta. Jag ska ta den som kan gå snabbast. Jag tar nog den här. Det här är alltså setupen. Det är här jag får välja bil, hur den ska se ut. Och allt sånt där. Och det här är min gubbe som ni ser. Nu börjar vi alldeles strax, som ni hör. Potrick Gamer heter jag, så att ni vet. Ready to play. Okej. Man kan också välja, om man vinner, kommer på första plats, så kan man välja sån här man typ någon seger vinst dans, jag vet inte, något sånt där. Okej, nu snart börjar vi. Jag hoppas att jag tog typ rätt bil, för att det beror ju på snabbt, alltså varenda bil typ går olika snabbt. Så det verkar som att de kan gå snabbare än mig. Men jag ska nog klara det här. Jag ligger på 7:e plats, men jag kan ju jobba mig uppåt snart. Förlåt om ni ser att det laggar lite. Jag menar, alltså det går ju att fixa, men alltså jag vet inte hur. Oh my god, vad händer? Nu är jag 11. Oh my god, det går inte så bra alls. Det är min mus som krånglar lite. Den håller på och sånt, men jag ska göra det bästa som det jag kan. Alltså jag gillar de här GTA-mapparna, för alltså man kan flyga här överallt. Supercoolt. Woho! Sen man flyger typ 200 meter upp i luften och sånt. Nu gäller det bara att landa bra. Oh my god, det går inte bra. Det där gick inte så bra. Alla åker förbi. Nu ser det ut som att de är ganska långt fram. Hata mig inte bara för att jag kör dåligt, okej? Snälla. Nej, men det tror jag inte att ni gör. Där körde vi förbi någon. Men däremot är jag bättre på, eller som jag tycker, att jag är bättre på deadline och inte races. Fast man kan ju träna upp sig och sånt, det måste jag göra. Ska man gå snabbt eller ska man stanna? Nej. Det är bra att vi får alla checkpoints, för annars skulle vi behöva jobba ganska mycket. Nu börjar jag komma ikapp dem, fast nu åker de iväg typ från mig. Jag vill inte att den här videon ska bli för lång, men om ni gillar de här videorna, alltså när jag följer GTA, så kan jag göra fler om ni vill. Stuntcam, woho! Jag kan ju komma förbi dem, men det är inte omöjligt. Jag hoppas att jag kommer en katt om en sån. För just nu går det inte så bra. Kom igen, kom före. Jag är 11. Jag kan ju jobba mig uppåt. Yes! 10. Så dåligt kör jag ändå inte, men... Oh my god, nu är jag sån här, nu kan jag... 9! Yay! Yeah.
Jag gillar inte de här svängarna. Det är oftast, det är typ där jag gör alla mina misstag. Ja, är det slut nu? Ja, nia. Inte det bästa precis, men alltså det var ju någonting. Nu är det svart. Ja, nu kollar vi på de som inte har kommit in i målen. Oh my god, vad gör han? Eller hon, vem det nu är. Jag tror att man kan ändra view. Ja, nu är vi så här, inte first person, men typ. Ja, you finish. 9:e plats. Det var helt okej. 3 minuter. Och sen kan man få points också. Och då kan man levela upp. Och pengar får man. Jag är level 14 och försöker ranka upp till level 15. Japp. Techmaster var vinnare. Men jag får träna mer då. Men vi ses snart igen då vi kör deadline. Nyckel ska försöka ta ut de andra. Så vi ses.